Det finns en myt som säger att man kan inte svänga med en amerikansk bil. Det tänker vi slå död på här och nu. Välkommen till Wheels Motor Mania Meet. Jaha, ja gott folk. Välkomna till den här veckans avsnitt. Och nu är vi faktiskt i Eskilstuna på GTR Motorpark och har arrangerat vårt första egna event. Eller? Ja, men exakt. Hur fränt är inte det? Det är riktigt fränt. Ja. Ja, mycket fräna bilar. Mycket fräna bilar, mycket roligt folk. Vad är det vi ska göra här egentligen? Vi ska ha en wheels-träff med finbilsparkering, men framförallt cirkulera det runt banan. Ja. Banracingbana, inte åka rakt på utan svänga med jänkare. Ja, men exakt, vi lär ju kolla och gå och köra höger-vänster och så vidare och ja, bromsa och ha sig. Jag skulle ha med en egen bil hit idag, men det skedde en hel del intressanta fadäser längs vägen. Så att den är fortfarande inte redo, men den kommer ni få se igen på den här kanalen. För tusan. Vi kör väl? Ja, vi kollar in fräna bilar och kul människor. Ja, varmt välkomna. Ja, men depån börjar ju fyllas på med alla möjliga kul skapelser här. Det är fritt fram för alla att testa det här med banracing. Så att uppsättningen här är ju den att det räcker i princip med hjälm och heltäckande klädsel. Så är det bara att ta kärran ut och sladda lite grann. Så det här ska bli riktigt spännande att kolla på. Ja, men samtidigt som det fyller på i depån så fyller det även på här ute på finbilsparkeringen. Det finns ju de som av någon anledning inte vill ut och testa sin bil på banan. Så att de lär ju få komma hit de också och umgås och träffa likasinnade. Förhoppningsvis går de väl upp på läktaren sen och garvar de som snurrar och hejar på de som lägger på sig riktiga snygga sladdar i svängarna kanske. Ja, men nu är första bilarna på väg ut på banan. Det här måste vi gå och kolla på. Det här ska bli riktigt ballt. Den här Corvetten pratar med lite mägande snabbis. Den här sitter det tydligen en vass 427 spårblock. Ja, så kan man ju åka 65 Impala med rumpan i vädret. Varför inte då? Ja, så där ja! Och sen en Big Block Corvette 454 fyrväxlat. Coolt! Ja, sen har vi en Camaro Cup-bil här som tar lite lugnt och släpper förbi Firebirden. Det satte tydligen några modernare grejer i. Frän bil. Och så en till Corvette. Det är helt standard för standard djur och grejer, men det hindrar inte att man gasar i alla fall. Ja, naturligtvis har vi en första generation Camaro. Fränt. Kan man göra annat än älska den här blandningen? En GTO-cab ser det ut som, eller en Pontiac i alla fall, som jagar en Corvette och följt av en banracing Camaro. Fan, Pontiacen, den håller emot rätt bra här. Han verkar kunna köra ordentligt när jag misstänker att det inte är helt standard det där kanske. Men, ja, det hasar lite in i böj där, men ja, det går nog bra. Ja men så där ja. Så ska det se ut. Intervju här med, vad heter du? Hej. Hej, Lars Anders heter jag. Lars Anders. Ja. För du, jag har ju sett din framfart här på banan lite grann nu och jag såg när du kom in. Mm. Jag tänker så att det inte är första gången du är på en bana och leker med det här. Nej, det har blivit några gånger i alla fall, ja, men inte allt för mycket. Ja. Och det är gamla försyndelser som har kommit igen. Okej. Okay. Har du tävlat mycket förut? Inte i banracing utan rallycross bland annat. Jaha, du är rallycrossåkare. Grusåkare. Ja, men det är 40-50 år sedan. Ja, då är jag nyfiken på eftersom jag själv håller på med det. Vad körde du då? PV. Du kör, åkte du PV i rallycross? Ja. Din hjälte. Var det så gruskallestuket från B20? Ja. Åkte du från han någon gång? Nej, jag slutade när han började. Alltså. Du slutade när han började? Vad skönt, vad skönt. Så länge sedan är det. Vad roligt. Men du, Corvetten här nu då, vad är det för årsmodell på det här? Det är en 69. Det är en 69. Ja. Ja. Jag såg att den är gatreggad, så det är inte, det är inte en racebil alltså? Nej, den är gatreggad. Ja. Jag säger ingen mer än så. Ja. Och ingen vagnbok uttaget heller? Nej, det går inte. Han är för mycket ombyggd. Det är för mycket ombyggt, ja. Ombyggd i hjulupphängningar. Ja. Ja. Om vi börjar där då, vad har du gjort med hjulupphängningarna? Bak har jag byggt egna bärarmar och tagit bort bladfjärden då, sitter coilovers. Okay. Och fram är modifierade, under bärarmarna är modifierade och övre är köpta då såna här vattlänkar.
Aha, så okay. Du kan ställa både kamber och kast. Ah, ja. Vad har du för vinklar ungefär på kamber och kast? Ja, det är ganska sparsamt, bara någon enstaka grad. Ja. Det visar sig funka rätt bra. Ja. Ja, det ser ut att spåra väldigt, väldigt fint för dig. Ja. Hur har du kört det på banan innan du byggde om? Nej. Du gjorde inte det, så ingen referens inte på... Inte meter, nej. Vad har du för bromsar? Det är original. Jag åker med originalbromsar. Fast med racing pads. Ja. Och det fungerar temperaturmässigt? Ja, det gör det. Nu är det lite dåliga bromsar bak. Det, ja. Han bromsar för dåligt där. Alltså. Ja. Man får trampa lite tidigare. Okay. Men annars så funkar det jättebra. Utväxling då? Det är 3,76. 3,76? Ja. Det är lite udda. Ja, och sen har jag en 3-mäcklåda, en femväxlad. Okay. Och överväxel på femman. Ja, är den 600 eller? 500 heter den. 500, det. Ja. Och vad har du för utväxling på femman då? Du, det är 0,63 eller något. Sådär, ja, så det är ganska rejäl. Det blev en misstag. Ja. Det skulle ha varit den här som... Det finns väl med 0,7 någonstans? Eller 0,8 ja, 0,8, 0,9 finns det. Det skulle ha varit. Nu blir det ren transportväxel. Ja, så. Mm. Även fast du åker på Mantorp och håller fullt, vet du, så när du måste ge mig femman så går han ner i varv. Men vad kör du med den här då? Gör du på så här track days och åker på olika ställen? Ja, den är väl byggd för track days och Corvette-klubbens egna mästerskap. Ja. Det var det som var tanken. Fantastiskt kul. Det är synd bara att det inte är fler i klubben som är med ute. Ja. Det här går ju i åldersklassen. Ja, det gör det. Ja. Både förare och bil är både oldies. Förare och bil. Och du har Minilights också, riktiga Minilights på där. Ja. Jag har ju såna här liggandes också. Jag håller på med en 70 Camaro som har gått Superstar. Då. Och jag har haft svårt att hitta. Har du fått beställa? Det tog tid. Det tog nog ett år nästan att få tag i. Och däckerna när de kom, de var ju 3-4 år gamla redan när de kom. Jag är bekant med problemet. Vad är det du har? Är det Yokohama? Nej? Nej, Kummo. Det är Kummo, ja. Jaha, se där. Det är Kummo Extas, ja. De är väl det som är bra ekonomi att åka på. Ja. Bra, hyfsat bra bett och lite livslängd på dem. Jag har provat att åka med Michelin Slicks, ja, och det var inte roligt. Det var ett kortlivat nöje. Ja, så, det var hårt för plånboken. Ja, jag förstår. Ja. Du, maskinmässigt då, jag ser att det står Nilsén Performance här. Det betyder att då är det bra knuff i grejerna. Ja, det är ju ett 400-block, ett dartblock. Ja. Och stråkad V-axel, så han är på 427 kubiktum. Ja, så det är en sån, ja. 427 smallblock. Ja. Jäklar, vad fränt. Och vad har du för puller den här då, om man får fråga? Nilsén har bromsat till 605 hästar. Åh, jäklar. Du har mycket att åka med. Hur har du gjort med smörjning då? Det är ett bafflat, ett kantontråg eller? Det är ett större tråg med luckor. Ja. Det är det ett kanton eller? Nej, det här är Summit tror jag. Jaha, har Summit egna tråg med luckor? Det stod Summit på, men jag vet inte var det kommer ifrån. Och så har den med Serie vattenpumpen också. Ja. Det där är ju en av problemen, så att det vill kavitera och kasta remmar och ha sig. Hur fungerar det här då? Liksom, maskinmässigt är det inga problem. Och det fungerar? Du tappar oljetrycken och sånt? Nej, nu såg jag att lampan blinkar till en gång, så vi ska nog fylla upp lite extra. Just det. De här böjarna är så jävla skarpa här. Ja, det är ju som en för stora go-kartbal. Det ser ju otroligt kul ut, men det ser ut att funka. Det är ju fett och torrt. Och här har du stag också mellan... Ja. Det är ett krav, det måste du ha. Annars så flexar det för mycket. Ja. Vad tänkte jag säga, har du haft problem med kulbultar eller någonting sånt med kvaliteten på det? Nej, det här blev ju byggt då, vi började hösten 2019 och sen byggt då i den takt där vi har fått tag i grejer, så allt är ju nytt. Ja. Och det har liksom gått ganska bra faktiskt. Det har ju varit leveranstiden naturligtvis, allt som skulle från staterna har ju tagit tid. Ja. Men allt vi har beställt har vi ju fått förr eller senare. Ja. Så det har inte varit några problem. Och kvalitetsmässigt, vet, en sån här bil rullar ju så pass lite så man sliter inte ut grejer. Jag har bara haft en otäcka upplevelse med Moogs kulbultar. Ja.
att de har haft en livslängd som har, måste att det var materialfel nästan. Oj då, ja. Och nu ska jag till själv och bygga och åka banor, så jag är så paranoid. Jag vill inte vara med om att någonting fladdras under i farten. Så nej, det känns horribelt. Inte bra. Har du haft några nära döden upplevelser med den här då, där det har varit? Den närmaste, det var nog på Mantrop för några veckor sedan när styrreserven gick. Jaså du. Då i slutet på startrakan, det är en ganska skarp vänster. Ja, det är... Och det här sitter det ju en Borgesson-snäcka. Ja. Och den måste ha olja för att trycka för att styra. Så det är nästan stumt, vet du. Så det var väl det närmaste. Och fy tusan. Så full fart på startrakan på Mantorp. Och man så får ta i med allt man har. Det är väl ett havrefält annars rakt fram där, har jag för. Ja, men det slutar ju med ett staket. Det är ju glada för att det inte hamnade där då. Jag säger att du har satt lite slangar och får inte kylning och till bromsarna. Ja, det måste man ha. Ja. Ja, den låter ju himla gott när du är på banan också, måste jag säga. De här har jag ju sett på historiska bilar från USA. Är de tillverkade själv eller finns de att köpa? Nej, det finns att köpa. Det gör det. Så här såg Limanbilarna ut en gång i tiden. När de började åka banracing med de här, så då byggde man så där. Nu finns det ju färdiga satser att köpa då. Där du har allt. Ja. Det är ju häftigt. Ja. Ja, men du, jättekul att du fick talas vid. Tack för visat intresse. Ja, tack. Du, hej på dig. Tjena, Johan. Vem är du? Johan. Gasfot. Jaha, det är du det. Det namnet har jag hört i något sammanhang. Men det är som förr. Jag vet inte om det var bra eller dåligt. Men vi utgår från att det var bra. Du sa att du kan vara det som du kallar för supermardrömmen. Och vad fasen är det du har släppat med dig hit idag? Ja, men det är väl en gammal folkracebil. Är det en folkracebil det här? Men du. Har den här någon gång varit med på Heron Hill Climb i Stockholm? Ja. Den har det, va? Då har jag stått och förfasat sig över den någon gång där när jag var speaker. Men du måste berätta om det här. Vart har du hittat den här någonstans? Ja, jag hade massor med folkracebilar ett tag. Och en Pacer började jag med som V8 folkracebil. Den har jag sett på bild. Och en 740 med V8. Ja. En limousin. 740 limousin folkrace. Ja. Ja, jäklar du. Men du, var du med? Jag vill minnas att det någon gång för 10-15, det är säkert 20 år sedan, gjordes en satsning i Stockholmsregionen på att köra just V8-bilar i folkrace. Mm. Ja, men det var ganska stort. Det var ju en klass inom SPF också då. Ja, men visst var det det, va? Och du var engagerad i det då? Nej, egentligen inte. För att den fanns när jag tog en liten, gjorde en liten comeback. Ja. Och då köpte jag en sån folkracebil och... En Pacer då, som jag satt i motor, och sen vann jag nog första tävlingen. Sen dalade den där klassen av lite grann. Men du, vad är det för historia på den här bilen? Hur har den blivit? Den är bara dålig. Jo, jag ser det. Ja. Och sen, det är ju ingen folkracebil nu, utan jag har ju en sån där dröm som du har. Fast jag började med den 20 år före dig. Så jag har ju köpt en 73 kaross som skulle bli Appendix K då. Ja, okej. Okay. Och när min son kom emellan där så blev det ju så att jag fick lägga min karriär lite åt sidan. Ja. Och köra go-kart med honom. Jag fattar. Men du, då hade jag ju lite drivlina från den andra som jag flyttat över där. Så att det är inte, den är lite finare än vad den ser ut. Den här är finare än vad den ser ut? Den går bättre än vad den ser ut. Ja. Mm. Men har den varit barnracingbil någon gång? Aldrig. Aldrig. Men jag ser, det är ju skador långt, långt in i karossen här. Ja, de har krockat mycket. De har krockat väldigt mycket. Mm. Det ser ut som att den har liksom gått in i något räcke i 150 blås eller någonting. Det blir ju så när man har full gas här. Ja, visst. Så vad är det för år som den i grunden? Är det en... Nej, det är en nyare. 75. Det är en 75, ja just det. Och så har du skurit om till bakrutan. Ja, eller? Ja, den är ju lite fejkad till en äldre då. Ja. Får du en massa ovett för det här? Folk säger att du har förstört den. Nej, ingenting.
min historia är väl längre tillbaka än min bil, så att de tycker nog bara att det är roligt att jag fortfarande kör. Ja, men eller hur? Det jag börjar bli de äldsta av de som har gasen i botten nu. Se där, ja. Alltså det är bättre att den är körbar än att den inte är körbar. Måste man säga. Men är det är original framvagn och det är subframe och grejer på den fortfarande. Jajamän. Vad har du för drivlina i nu då? Det är en 355 Super TT-låda från Camaro Cup då. Ja, vad roligt. Och den kommer faktiskt, den här lådan kommer från den där bilen från början. Jaha. Du har inte en sån låda över eller? Nej, tyvärr inte. Men den här kan bli till salu. Säg till. Jag vet en bil som behöver den. Ja. Och jag vet. Och sen det roliga är också att den killen som körde den där bilen 96an då, det är ju i 5 år meckade jag Camaro Cup. Den Jaha. Killen som heter Marcus Palnér som körde den. Okej. Okay. Så till och med de här hjulen kommer från den där bilen. De kommer från den bilen. Vad är det för bakaxel då? 411. 411. Svetsat? Nej, diff. Oj, kast på. Ja. Det blir så understyrt med svetsat. Ja, jo, jo. Ja, men kul att se. Men du ska ut och köra med den idag. Det blir faktiskt premiär på asfalt. Det blir premiär på asfalt. Och du har en bra grej inom. Ja, ja, ja. Mm. Jag ser att du har ju 2 stolar i och bälten. Mm. Får man provåka? Ja, klart man får göra. Fränt. Då ska jag... Du brukar köra... Ja, Gunnar ska iväg. Du kan väl köra själv något varv och se om det håller. Ja, absolut. Så kan jag få hoppa i om det fortfarande sitter ihop. Och jag hoppas det. Slipper jag gå tillbaka om det blir sanering. Ja, det är glad. Ja, det fixar vi. Ja, vad roligt. Ja. Då ska vi se hur det går för banan då. Yes. Tack. Hörru, Billy, var du hamnar då? Ja, Folkrace Camaro. Ska ni ut och sladda lite? Ja, ska vi få åka på sladd i alla fall, tänker jag. Men, det kan väl hända. Det kan bli så. Ja. Kan bli så. Då väntar vi. Utan spänning. Mening. Ja, klipp igen. Jag misstänker att Billy kommer få sig en hygglig åktur. Johan, inte den som är blyg när det gäller att gasa. Och då ska vi komma ihåg att den här bilens fjädring och chassiuppsättning är inte direkt byggt för att gå på banan. Men ja, det kanske man kan kombinera med skickliga handlag. Fått jag av en Pontiac och en Corvette här, men jag tror nog Johan håller undan lite. Oj då, det ryker lite misstänkt i ingången där. Misstänker att det släpper lite när han bromsar. Men ja, ja, på igen. Jäklar! Ja. Nej, men det var nog den snabbaste folkracebil jag åkt i. Ja. Jag är jävligt imponerad faktiskt. Den väger bara 1300 kilo. Och det går ryckigt och det går hårt, men det går fort alltså. Jag är impad. Och det blir ju en hel del alltså, nedväxningar. Då blir det förställ in i kurvorna. Men det är redan ut snyggt. Och liksom, var vi uppe på trean någon gång, Mange? Ja, det var det. Vad har du för utväxling i bakaxeln? 411. Så att, kan man åka trean. Ja, det var det, va? Ja. Man kanske lägger i den någonstans. Ja. Kanske inte bromsarna lägger till. Nej, men du är fränt. Jag är impad alltså. Det kan vara skenet bedrag. Vad långt kan man ha det förut alltså? Inte på det här. Det här sättet. Är ju liksom motstocken. Ja, det är riktigt. Sen kan man ändra de här bilarna. Sen kan man ändra, kan gå och göra dem lite gubbigare. Ja, så det här är original alltså.
Ja, jag såg det brillorna landa där nere. Var det dina? Ja, de mina. Vad var det för fjäder? Original. Är det original? Ja. Big Box-fjäder? Nej. Va? Är det därför som framhjulen låser upp in i engången på varenda böj? Det ryser, det ryker fint. Det är originalbromsar med. Ja. Det är bra också. Det enda jag gjort är släppa på belägget och hårdare belägget. Ja. Och då såg jag att övre bärarmarna är avskuren och liksom gjort någon liten ändring på dem i geometrin. Men ganska folkrejsmässigt det också. Ja. Det funkar ju. Ja, det gör det. Den, ja, men den tiden där du gör ditt reportage om hur gubbarna gjorde förr. Mm. Du beställde ju inga rörbärar. Nej. Du hade ju en kompis med en spets. Ja. Så gjorde man ju kasten själv. Ja. Och hade Bosse Emma gjort ett lopp, då kom nästa gäng och gjorde tävlingen efter så. Det spelar ju ingen roll hur det ser ut. Det är ju liksom klockan som är... Ja. Men alltså jag har koll på mätarna. Det liksom, ja, det luktar ju gammal racebil, det gör det. Men det funkar fint temperaturmässigt sådär också. Ja, den vet vad han, den inkörde, den vet vad det handlar om här idag. Ja, han har ju en av dagens bästa t-shirts. Jag tror jag måste skaffa en sån där själv faktiskt. Den är riktigt fin. Nej, men det är fränt. Vilken jävla kick. Tack så fan. Men nu, mina damer och herrar, ska vi få se Sveriges vackraste bil 2024. David Gunnars Corvair med mittmonterad Audi V8 med kompressor och femventilsteknik ut på banan. Det här ska bli spännande att se. För David brukar inte vara blyg när det gäller att gasa. Vilken sång i motorn, va? Vilket härligt ljud! Han har tydligen öppna lock så han kan öppna agas för fritt agasystem. Han lyssnar nu när han slår på efter böjen här. Det låter ju riktigt ballt det här alltså. Nu kommer han. Men det här är ju ett bevis för att en bil behöver inte bli en pedestal bara man ställer i vardagsrummet bara för att den är jättesnygg att se på och vinner priser. Den går att köra nog så. David, han är inte blyg fast han har lagt hur många tusen timmar som helst på det här. Härligt! Ja, ska man veta var gränserna går, då lär man testa det också. Det är inget som skrämmer David, verkar som. Och helt cool ser det ut. Va? Jävla hjälte. Ja, så är det skönt att du inte ser jävla höga hastigheter. Det är jobbigt. Ja, det är typ trean där borta, sen är det tvåan överallt annars. Håll upp en hand på sig, David. Snyggt jobbat! Tack! Jaha, en dag på motorbanan? Ja. Nu har du fått testa ut grejerna lite bättre. Få höra, hur känns det? Ja, men spontant helt sjukt. Jättebra faktiskt. Ja, okay. Och sen så jävla roligt framförallt. Ja. Få köra så här under kontrollerade former, så jag vågar inte köra det mellan rondellerna. Det syns nästan att det växer någonting. Ja, nej, men fasen. Jag sa ju det när jag satt mig i bilen i morse att jag ska hålla fan på mig. Jag ska inte låta hornen växa ut för långt. Men det var några piruetter där. Ja, det var lite för ihärdig innan det hade blivit temp i däcken. Men fan, när värmen kom i däcken var bra. Det funkar. Det funkar riktigt bra, chassit. Ja, det är helt overkligt bra. Främt. Jättekul faktiskt. För visst är det så att Ölin har hört av sig, va? Ja, jag har väl en stående inbjudan att åka ner till dem i Upplands Väsby och få hjälp att tuna in dämparna. Så då blir det... Tuna in fjädring och sen tillbaks hit då typ? Ja, nej, men jag skjutsade ju Micke som är... Ja, förrätta Micke det. Ja, precis, som är delägare i den här banan och han var ju superimponerad också. Så det känns väl som att jag har fått in foten lite där, så kanske man kan få komma ner och testa lite mer. Och då vet du om att han har kört banracing på ganska hög nivå? Ja. Mm. Då är det, han har kört Porschar och allt möjligt? Nej, det han sa var han var otroligt imponerad över hur väl avstämt allting var. Ja. Allt ifrån val av däck och hur bromsarna bet och hur odramatiskt men snabbt det kändes som att det gick. Främt. Ja, det är jättekul. Ja, det,
Ja, det är en fantastisk bil och just att liksom ett vackert bygge som funkar klockrent liksom det, och så en sånt häftigt ljud när du drar på upp för backen där, alltså ja. Det får stå håren rakt upp på armarna i nacken. Ja, men fan, det är ju så jävla roligt. Fränt. Ja, och det är många, det är väldigt många som har kommit fram och ja, som du säger, man tycker det är så jäkla fränt att man använder grejerna. Ja. Det är ju, den har ju en tung titel och det är, ja. Men det är ju ändå liksom det är Sveriges snyggaste bil, det är ju inte Sveriges snyggaste pokal. Nej, eller soffa eller nej. Byrå eller nej. Det är ju en bil och det då ska bil. Man ju fasen köra man och det är så jäkla kul när man får uppskattningen att man gör det. För mig känns det ju självklart. Ja, ja, ja. Det är ju den är byggd för att köras och sen ja. Sen att den vart så fin som den blev är ju bara en bonus då. Du kunde inte låta bli sig. Kunde inte låta bli kanske. Nej, så är det. Nej, men jättekul att du ville komma hit och gasa. Det var, ja, det var ett sant nöje att få stå och titta på till och med. Det här hoppas jag blir en stående event. Det räknar vi med, ja. Självklart. Ja, nej, det är liksom, så lite fler folk kommer hit och testar också. Det är ju ja. Under kontrollerade former och vågar liksom trycka liksom till, mm. ja, till gränserna. Och ja. Lite däröver. Det är ju inget bra att dra en piruett när man är nere på samhället och snurrar. Nej. Då kan det ju bli jävligt tokigt. Här är det ju bara att bara rätt upp och vi har ju sett fantastiska bilar, en Tempest Cab som åker på Bresland ja, och det är allting, häftigt. Det är ju kanonfränt. Ja. Och det är ju som du säger, det är ju det som vi tycker är så fränt, det här är ju första gången man gör en sån här grej med fokus på jänkebilar. Ja. Liksom rundbana. Ja. Så det här, vi hoppas att det är många som åker hem och säger åt polarna att ta med er en bil också och kom och sladda. För nästa år kör vi igen, det räknar vi med. Ja, men det, så det kommer vi göra. Den här Firebirden väckte vårt intresse, så den tror jag faktiskt vi ska ta och titta lite närmare på när den kommer in i depån. Ja, Robert Jansson från Örebro. Precis. Du har en Firebird med dig. Ja. Berätta, vad är det här för någonting? Firebird 1973 med en LS-motor i, sexväxlad. Manuell, ja. Manuell. Och lite annan hjulupphängning. Fränt. Ja, det är riktiga bromsar och grejer då. Ja, det är större bromsar och bur och grejer då. Så det, ja, det är, den är byggd för bana alltså? Ja, lite bandagar och gatåkar. Ja. Men du har inte byggt den själv? Nej. Nej. Men det är du som kör? Ja. Och du har kört förut? Ja, men lite mindre bilar. Lite mindre bilar, men det här är ju fränt. Men vad är det som är gjort i fjädringsmässigt då? Är det rörbärarmar och andra dämpare? Och... Ja, det är det vanliga man brukar byta på. Ja, dem. Precis. Så det är grövre krängningshämmare och knivkrängare bak. Och... Fränt. Och sen är det helt standard eller sett då, eller? Ja, den är standard. Så den ska väl bytas ut mot något roligare. Jaha. Förhoppningsvis. Men det här är ju vara roligt ändå. Vill jag väl ta en provvända och prova lite? Ja, det gör vi. Vi gör det. Ja, nu ska vi ut och åka lite racing. Ja, får vi se hur det här går. Ja, Firebird LS1. Känns som det är schysst fjädring i alla fall. Då kör vi. Trevligt. Väldigt trevligt. Ja. Robban har ju ansvarat för en av mina bästa nära dödenupplevelser någonsin. Asså? Jag åkte till svärmorsluckan på hans råd och var hängandes i tårna i mina Converse. Professorn varnade mig före, åk inte med Robban. Han hade ju rätt. Ja, men nu är Emanuel från Orsa på väg ut med sin dieselrobb. Den där ska tydligen ha 1500 Newton med vrid i den där. En jättedubbelturbo Dodge-motor. Det här ska bli spännande att se om man kan hantera det här på banan. Thank you.
Ja, det är mycket som skjuter på in i böjarna, så det gäller att få stopp på grejerna också. Och sen, ja, jag tror inte Miljöpartiet gillar det här, men vi gillar det. Det här är främt. Hej, vad heter du, sa du? Emil. Emil. Är du ansvarig för det här? Nej, körningen bara. Jag såg dig i köran. Ja. Vem äger den här då? Nalle. Det handlar bärsen där? Ja, precis. Ja. Har du fått tillstånd att köra som du gör? Ja, absolut. På en sätt, eller på... Nej, det är bara kompis. Det var en kompis, ja. Och han sa till dig att vadå? Kör. Det gjorde du? Ja, absolut. Det var ett jävligt snygga ställe. När du kom här och du åkte på lång, så hörde jag sådär ljudet. Tänkte jag, nu snurrar han. Nej, men då kom du på returen tillbaka runt där. Häftigt. Ja, jävligt snyggt. Vad har du tränat med? Nej, Volvo. Jajamän. Så ett Stefan Volvo långställe. Ja. Det tillhör ju allmän bildning. Ja, absolut. Vi såg på baktecken så det blir ganska mycket skovlar här. Mm. Du har ätit lite grann. Så att de här har ju fått sig det de tål. Jag tror att jag haft en hastighet framåt på 70, men 170 på däcken. Säkert. Ja. Då är vi runt som det också. Ja, skönt. Vad är det för här? Oj, det får du... Nu kanske vi ska ropa hit hand. Men det är väl en illustrerad med kompressor. Ja. Har du kört med olja händer eller vad har hänt här? Säkert. Ratten ser lite... Ja, den är en gammal ratt. Jajamän. Och en liten jävla Budnick kringla. Och så originalstolen. Och så inga bälten. Du glider runt rätt bra. Absolut, man får hålla mot 12. Ja. Jag har provat att sladda 62 in på den med Big Block och Manel på grus. Mm. Och då höll jag på att dreva ut genom sidor. Alltså på asfalt måste vara ändå. Ja, absolut. Ja. Vad bra. Du rensade ni också. Nej, men alltså jävligt skojigt. Jag har aldrig sett dig köra en Tempest Cup på det stället. Okay. Sådär. Nej. Nej. Är det din bil? Ja, absolut. Skoj. Och du har en vanlig LS1 under huvudet? LS3. En LS3. Mm. Och så åker man här? Nej. Var inte det? Nej. Jag tyckte det lät som... Nej, jag låste den på tvåan bara. Du låste den på tvåan? Ja. Gud vad fräckt. Men har du tränat mycket på det här och för att du är så jävligt kontrollerad? Nej, det är Volvo på vintern som gäller. Det är Volvo på vintern för dig också, ja. Och det är fullt överförbart till det här? Ja, typ. Ja. Det svänger lite då, det tar stopp märkte jag liksom när det har varit lite brett. Ja. Men det var... Ja. Jag såg inga piruetter. Nej. Men alltså du hade ju jävligt snabba, jag såg här så kickade du ut baken med jäkligt fort. Och sen lyckas hålla hela rakan också. Absolut, jag är nöjd. Ja. Folk uppskattar det, så jag var jättekul. Verkligen. Och vi också, för du ska få ett pris. Är det så? Ja. Så att, tack för att du är här och bjuder till. Klart man ställer upp på. Ja. När det ställer till så är det... Vad heter du förresten? Thomas ifrån? Västerås. Thomas från Västerås. Hjärtligt välkommen och tack för att ja, men vi har hamnat i Camaro-hörnet här inne på. Ja, faktiskt. Två ytterligheter. Ja. Eller hur? Ja. Vi hälsar Peder Karlsson välkommen här. Tackar. Med din Camaro. Ja, precis. Jag står och beundrar årlingen där. Eller jag vet inte om det är exakt samma årsmodell kanske, men samma generation i alla fall. Samma generation, ja, precis. Lite annat stuk. Lite så annat stuk, precis. Ja. Men berätta om ditt monster, höll jag på att säga. Det är det ju faktiskt. Det är ett monster. Det här är en Camaro 72. Som vi för, 3-4 år sedan nu, köpte en mer eller mindre tom kaross. Ja. Sen har Tokan på SS Industries satt sina klor i den här och gjort den till vad den är idag. Så det är en helt ny bil kan man säga. Ja. Det finns ingenting kvar av den gamla bilen, ärligt talat. Nej. Det var en kille som jag åkte med här idag som sa att den där bilen har jag sålt. Han kom och hälsa. Ja, det var han vi köpte skalet av, tänkte jag säga. Ja, precis. Eller donatorbilen, eller vad man nu kallar det. Precis. Så att, precis. Det är lite plåt kvar från den, men inte jättemycket. Men berätta mer då, vad är det för någonting? Det är liksom fram- och bakvagn, motor och låda? Det är en LS3 nu, sitter i. Det är andra motor. Vi hade en LS7 i först, men den funkade inte bra ihop med lådan. För det sitter en DCT-låda, dubbelkopplingslåda från en BMW M4. Okay. Som är förstärkt och herrjösses... grejad. Så det var svårt att få till den kombon. Men nu funkar det bättre. Upphängningar och sånt är från en Z06 Corvette. Ah, okay. Och sen är allt annat custom.
faktiskt, ja. Ärligt talat. Vad är under huven? Vi vill ju... Vill kan vi öppna? Ska vi öppna och kika? Ja, men det lär vi göra. Vill jag öppna och kika? Hoppas jag hittar spaken snabbt nu då, så jag slipper vara pinsam. Jo då. Du ser. Så. Specialbyggt skoter. Ja, du ser. Korvetthjul och pengningar och grejer. Ja, så det är inte jättemycket av en 72a kvar, eller? Nej. Ett stiligt motorrum alltså. Precis. Jag är inte så duktig på det tekniska. Ja, det är ju Tokan som har gjort allting. Jag har ju bara kommit med glada tillrop. Precis, ja. Och galna idéer. Ja. Ja, men det måste man komma med. Fränt bygge. Ja, det här kan jag förstå funkar bra alltså. Ja, men den går bra. Den går bra. Den låter bra också. Ja, du tar dem det. Kan vi få höra en låter? Ja, absolut. Vi ska se om vi klarar oss på 84 decibels gränsen. Ja, just det. Precis. Besiktningskraven där. Utsläppet sitter här, det är sidepipe på den. Så utsläppet sitter på den här sidan. Så ska du, eller jag har i och för sig mic på mig. Tycker du? Vackert! Musik! Den är lite högljudd. Ja, ja, ja. Men det ska du vara, tycker jag. Den är lite manlig. Ja. Ja. Men jag har liksom en tradition av att sätta väldigt raka rör på alla mina bilar. Du vill inte kväva motorn. Nej, precis. Nej. Det är liksom en välgärning för mot motorerna. Nej, men jag gillar när det låter mycket. Ja. Och det är lite coolt med sidepipes på en Camaro. Ja, visst. Det är schysst. Så att, nej men den vart egentligen precis som jag ville att den skulle bli. Så att jag är supernöjd. Och inredning och allting är ju otroligt mycket tid. Ja, det är jättesnyggt. Liksom. Och så paddelväxlar. Ja, precis. Precis. Så det är ju väldigt mycket racing. Ja, men det är det. Det är det. Men ändå så är det liksom... Det är baksete och det är riktigt baksete på den. Och... Det är en raggabil samtidigt. Ja, visst. Och fyra mugghållare. Ja, men perfekt. Ja. Så alla kan dricka kaffe. Exakt, exakt, exakt. Så att den är hyggligt användarvänlig faktiskt, får man lov att säga. Rätt. Förutom ljudet kanske då. Ja, men det är också användarvänligt. Ja, jag beror på hur man ser på det. Ja, precis. Vivaldi eller rock'n'roll. Precis. Nej, men kul att få titta vidare. Vi är det. Får hoppas att vi får se dig på banan. Ja, vi får se. Ja, det visar sig. Ha det bra. Du med. Det här såg ju så kul ut så att 400 meter provkörning får räcka. Nu tar vi ut 34 på banan. Jaha, vi lär väl testa vi också då? Ja, för tusan. 34 Ford med 50 år gamla Porsche Traction Deck. Vi har provkört 400 meter. Ungefär. 420 meter nu? Jag tror det. Jag hoppas jag, för här blir det ganska tvärt. Ja, ser du? Oj, jag släppte nästan här, du. Ja. Jag vet inte hur det går till nu, David Gunnar. Oj. Det är riktiga bromsar på den här. Curbsen på rätt ställe här nu då. Oj. ja. Gör inte som jag gör. Oj. Jag lovar att ska puttra runt lite försiktigt. Ja. Det släpper bak när jag växlar ner honom. Ja. Det är nog, kanske inte världens bästa fäste med däcken. Nej. Fan, så här långt den här bilen aldrig gått.
går vi mot. Ja. Jaha. Hej på dig, Vaja. Hej. Ja, Vaja kommer att hälsa på oss. Hon, ja. Vi överlevde. Vi överlevde racingsvängen. Hon med. Åh. Sådär, ja. Men du, 34 var godkänt tror jag. Ja, men det var bättre än jag trodde. Ja, den vill sladdvillig med de där bakdäcken. Du, vad är det, ska vi se, när är de här tillverkade? Var det 1786 eller? Någonting sånt. Ja, ja. Så att de var sladdvilliga som sagt. Och sen tror jag de här D-Max Classic. Ja. Det är kända däckmärken. Men de såg ju bra ut. Ja. Vi är fåfänga. Absolut. Vi såg bra ut när vi körde där på banan. Ja, exakt. Safety third, dude. Någonting sånt. Mm. Men dagen har ju varit fantastisk. Alltså, jätteroligt. Kul att se att det är så många bilar som kom hit. Jag trodde inte att det var så många som skulle gasa och som de gasade. Ja, som de gasade. Jäklar, framförallt. I lilla lådan. Det var många som är superduktiga att köra och inte blyg att stå på alltså. Nej. Jag menar, en Björnligan 65 Impala på Brehas liksom. Liksom. Pontiac Cabben, vi hade gasfot med Camaron, det var Freja Corvetter som stod på riktigt jäkla bra också. Och David Gunnars. Mm. Som den gick alltså. Helt otroligt, och vilket ljud. Ja. Att David har byggt det där i ett villagarage i Rättvik, det är alltså, är man könig så man blir lite skämmas en skvätt tror jag. Ja, men lite så. Ja. Och så fick han ju ta med sig Micke från Ferritta som har tävlat i banracing runt hela Europa. Ja. Och han var tokimponerad hur den där bilen funkar. Ja. Ja, men så snyggt den uppfördes också. Och ja. David har ju inte kört på asfaltbana sådär. Nej. Heller. Så att, ja. Nej, helt fantastiskt. Så ja, men, vilken dag. Ja, eller hur? Sammanfattningsvis en hejdundrande succé. Och det här tror jag, baserat på vad folk tyckte, att det här blir nog återkommande. Ja, men självklart. Det är klart ni vill ha mer Motormania Meet, eller hur? Ja. Med, att, med det sagt, tack för idag och välkomna åter. Precis. Nästa år. Som sagt, håll koll. Vi kommer med mera. Mera Motormania. Garanterat. Ja. Tja då! Thank you.